Då var vi tillbaka igen, den här gången med Erik Ring igen. Men det kommer vara ett sjukt annorlunda pass från förra gången. För nu är det dags för Erik att ta sig an för säsongen för att komma i så bra form som möjligt till den riktiga säsongen. Allt det här kommer finnas i Ballers app som ett träningsprogram. Så vill du träna som proffsen och bli ett proffs själv, då vet du precis vart du ska hitta in i appen. Men nu är det dags att träffa Erik och köra igång. Det bortre benet från mig balanserar du på. Okay. Jag kastar bollen till dig. Du fångar, hittar balans, hittar kontroll, skickar tillbaks, tar dig fram ett steg. Så går vi tillsammans hela tiden framåt, all right? Vi kommer ha det främre benet kommer vara på höjden, okej? Okay? Och så kommer vi jobba 5 sekunder ISO i bottenläge. Okej, okay, så vill vi ha en rätt så snabb dropp, så vi kommer ha belastning här, hantlar i varsin hand, koppla på skulderblad, sitt ner snabbt i en dropp där, boom. Håll ut 5 sekunder. På vägen upp, ner, sen direkt ner igen. Vi jobbar 5 sådana, så en quick drop ner bara. Så upp, ner, håll 5 sekunder. Upp, ner, håll 5 sekunder.